just av här, dags för fredagsfräcks. Och det här är en fräckis som är sann faktiskt. Handlar om Örkelljunga, 80-talet. Det var en gammal dam, fru Jonsson. Hon bodde på Repgatan. Hon ringde till Assafsons Olje AB och sa, jag skulle vilja beställa lite olja. Ja visst, sa hon som tog emot. Men, sa hon, jag har lite speciell önskan, sa hon. Att jag vill ha mannen med den långa slangen. Och tackade hon. Så gick det en stund så tänkte hon, det här lät ju inte bra. Nej, det här lät inte bra. Så hon ringde upp igen, ja, sa hon. Det var fru Jonsson på Repgatan igen. Jag sa att jag ville ha mannen med den långa slangen. Och det var ju så dumt, det kan ju missuppfattas. Men jag vill förklara, sa hon. Det är bara för att jag har hålet så långt upp i häcken.